flyktinglägen som vi spelat på så träffade vi ett par. Det var en tjej från Irak och en kille från Syrien och båda hade flytt krigen i dessa länder och de hamnade efter en lång båtresa över Medelhavet. De hamnade på en ö, en liten ö i Grekland. Det var en solig, varm dag och havet var blått och sanden vitt. Det låter så romantiskt, men det var ingen romantisk resa. Men det blev en kort romans mellan dem. Knappt en kvart. De stod och snackade med varandra och så blev de kära. Och sen flyttades de till olika flyktingläger runt om i Europa. Ett och ett halvt år senare så hamnade de i samma flyktingläger här i Sverige. Idag är de gifta och de väntar ett barn, om de inte har redan fått det här barnet nu. För det var ungefär ett år sedan vi träffade dem. En låt som vi vill gärna dedikera till alla kärlekspar. Kvittar om det är en man och en man, en kvinna och en man, eller whatever the gender is. Det här är till alla kärlekspar som inte ska splittras på grund av krig och terror. Sadiqi. Yeah.